Herr Vogel! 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 Det hör du inte, det är en fågel där. Du har en fågel på din axel. Du har en fågel på ditt huvud. Den ser ut som en fågel. Snälla. Vad är det? Jag är din. Jag är en fågel. Va? Nej. Nej, det kan inte vara sant. Du är ingen fågel. Du har inga vingar. Va? Va? Nej. Nej, du är ingen fågel.